Välkommen till Emmaboda kyrka och denna digitala andakt på annandag påsk. Idag ska vi prova en digital Emmausvandring som kommer att vara på Emmaboda kyrkogård. Vi kommer att läsa evangelietexten och sen reflektera något över den lite olika stopp. Och vi kommer alltså röra oss runt på kyrkogården i Emmaboda och vi kommer förflytta oss dit efter första psalmen. Men vi inleder med att sjunga psalm 17, Ge Jesus äran. Samma dag var två lärjungar på väg till en by som ligger en mil från Jerusalem och som heter Emmaus. De talade med varandra om allt det som hade hänt. Medan de gick där och samtalade och diskuterade kom Jesus själv och slog följe med dem. Men deras ögon var förblindade och de kände inte igen honom. Han frågade: Vad är det ni går här och talar med varandra om? De stannade och såg sorgsna ut. Och den ene som hette Kleopas svarade: Du måste vara den enda som har varit i Jerusalem och inte vet vad som har hänt där under dessa dagar. Vad har hänt? Frågade han. De svarade: Detta med Jesus från Nazaret, han som var en profet. Mäktig i ord och gärning inför Gud och hela folket. Han blev utlämnad av våra överstepräster och rådsherrar och de fick honom dömd
till döden och korsfäst, medan vi hoppades att han var den som ska befria Israel. Men till allt detta kommer att det är tredje dagen sedan det här hände, och nu har några kvinnor bland oss gjort oss uppskakade. De var vid graven tidigt i morse men fann inte hans kropp, och då kom de tillbaka och berättade att de i en syn hade sett änglar som sa att han lever. Några av de våra gick ut till graven och de fann att det var så som kvinnorna hade sagt. Honom själv såg de inte. Då sa han: förstår ni så lite? Är ni så tröga till att tro på det som profeterna har sagt? Skulle inte Messias lida detta och gå in i sin härlighet? Och med början hos Mose och alla profeterna förklarade han för dem vad som står om honom överallt i skrifterna. Det var nästan framme vid byn dit de skulle, och han såg ut att vilja gå vidare. Men de höll honom kvar och sa: stanna hos oss, det börjar bli kväll och dagen är snart slut. Då följde han med in och stannade hos dem. När han sedan låg till bords med dem tog han brödet, läste tackbönen, bröt det och gav åt dem. Då öppnades deras ögon och de kände igen honom, men han försvann ur deras åsyn. Och de sa till varandra: brann inte våra hjärtan när han talade till oss på vägen och utlade skrifterna för oss? De bröt genast upp och återvände till Jerusalem, där de fann de 11 och alla de andra församlade, och dessa sa: Herren har verkligen blivit uppväckt och han har visat sig för Simon. Själva berättade de då vad som hade hänt dem på vägen och hur han hade gett sig till känna för dem genom att bryta brödet. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Den här vandringen till Emmaus som vi precis läste har en mässastruktur. Den börjar med de två lärjungarna berätta om sina bekymmer och sorger. Den fortsätter med utläggningen av skriften, predikan. Sen kommer förbönen, en väldigt kort. Men förbönerna behöver inte vara längre än att vi säger just: stanna hos oss. Därefter kommer brödbrytelsen, måltiden, då Jesus uppenbarar sig och blir igenkänd. Och så slutar det med att lärjungarna beger sig till sina vänner för att berätta om deras fantastiska möte med den uppståndne Jesus. Vi har tänkt att vi ska göra en kort pilgrimsvandring där vi stannar upp vid just dessa delar och funderar på vad det kan betyda för oss. Följ med! Tidigt i texten slår Jesus följe med lärjungarna.
de känner inte igen honom. Kanske beror det på att de är fyllda av sorg. De är så inne i sina tankar att de har svårt att ta in omvärlden. Jesus frågar både, vad talar ni med varandra om? Och vad har hänt? Jesus vet mycket väl vad som har hänt, men han är intresserad av att höra dem berätta det. Lyssna på dem. Ge dem plats. Låta dem ge sina bilder och tankar kring vad som har hänt. De berättar och Jesus lyssnar. Jesus är intresserad av att höra vad du bär på. Vad du har på hjärtat. Jesus vill höra både dina sorgeämnen och dina glädjeämnen. Nu när vi går till nästa stopp, skicka det som du bär på till Jesus. Han är intresserad av att lyssna på dig. Nästa del i vandringen handlar om skriften, predikan. Jesus höll en utläggning om vad som står om honom i skrifterna. Det var inte länge sedan vi firade palmsöndag och då var lärjungarna med om när Jesus red in i Jerusalem på en åsna. Kanske lyfte Jesus fram Zakaria kapitel 9, vers 9, där det står: Ropa ut din glädje, dotter Sion. Jubla, dotter Jerusalem. Se, din konung kommer till dig. Rättfärdig är han. Seger är honom given. I ringhet kommer han, ridande på en åsna, på en ung åsnehingst. Jesus läste profetior och förklarade hur det är honom det faktiskt handlar om. Dessa profetior som gått i uppfyllelse. 40 dagar efter påsk firar vi Kristi himmelfärdsdag. Men innan Jesus upptogs till himlen så predikade Jesus mycket. Han läste skrifterna och berättade hur Mose, Jesaja, Zakaria och många andra profeter pekar mot honom. Men hur ser det ut för dig? När tar du del utav Bibelns texter? Skulle du önska att du läste mer i Bibeln?
Framåt kvällen säger lärjungarna till Jesus: stanna hos oss. De vill att Jesus ska stanna kvar. De tycker om hans närvaro. De vill lära känna honom bättre. De känner sig kanske tryggare. De tre orden kan ses som en förbön. Stanna hos oss. Gud, vi ber att du ska finnas hos alla människor. Vi ber att alla människor ska känna din närvaro. Vi ber att alla ska känna sig trygga, sedda och älskade. Att du finns där vid varje människas sida. Att du ska leda oss på rätta vägar. Att du ska bära oss när det är svårt. Gud, stanna hos oss. Amen. Vid nästa del i evangelietexten uppenbarar sig Jesus och lärjungarna inser att det är just Jesus som de har framför sig. Jesus läser en tackbön och bryter brödet. De känner igen handlingen. På skärtorsdagen firade de sista måltiden tillsammans i Jerusalem. Det var vid den måltiden Jesus instiftade nattvarden och det är i måltiden vi väldigt konkret får ta emot Jesus. När Jesus instiftar nattvarden så använder han ordet åminnelse. Att vi ska fira måltiden till hans åminnelse. Jag har fått lära mig att åminnelse har en särskild betydelse i judisk tradition. Åminnelse betyder att vi inte bara firar måltiden som en minnesmåltid. Det handlar i första hand inte om att vi minns vad Jesus gjorde den kvällen. Nej. Åminnelse betyder att vi firar som om vi vore där. Så varje gång vi firar nattvard så återupplever vi och deltar vi också i den första nattvarden. Och Jesus är lika närvarande i stunden här och nu som han är i brödet och vinet vi får ta emot. Det är en fysisk närvaro lika påtaglig som människorna runt omkring eller oblaten du fått ta emot som gör det till något mer än bara en minnesmåltid. Vi får också vara med. Vi får ta emot Jesus. Och nu undrar jag, vad betyder nattvarden för dig? Thank you.
Emmausvandringen avslutas med att lärjungarna skyndsamt beger sig tillbaka till Jerusalem för att berätta för alla andra som de känner där om deras möte med Jesus. Att Jesus verkligen har uppstått och att det är Jesus som det står om i de profetiska böckerna. Vid ett annat tillfälle säger Jesus: gå ut och gör alla folk till lärjungar. Vi uppmanas alltså att berätta för folk om vår tro på Jesus Kristus. Samtalet om Jesus ska inte begränsas till gudstjänsten eller kyrkorummet, utan fortsätta i vardagen i mötet med andra människor. Så avslutningsvis så undrar jag: vilka har du i din närhet som du skulle kunna bli bättre på att prata om din tro med? Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen.